Ja, alltså digitala utställningar, är det en definition överhuvudtaget kan man fråga sig när man letar på internet efter digitala utställningar. Oftast kallas de inte för det. Det kan vara lite olika namn, virtuella utställningar, webbutställningar, och de varierar också lite i utformning. Så, ja. Jag kommer att berätta lite om digitala utställningar som begrepp. Hur definieras de och finns det någon skillnad och vad är det i så fall mellan digitala och traditionella utställningar? Sen i grund och botten handlar det om digitalt kulturarv som finns i allt större utsträckning, både genom digitalisering och genom att det idag skapas digitalt kulturarv. Och det innebär också nya tekniska möjligheter att presentera de samlingar som finns. Så digitala utställningar handlar väldigt mycket om det. Och vad är då skillnaden egentligen mellan det som man visar traditionellt sett och det som man kan visa digitalt? Hur producerar man en digital utställning idag? Och vad vet vi om de besökare som kommer och besöker dem då på internet? Så vad är en digital utställning? Som begrepp består det ju av två ord, digitala utställningar. Och utställningar är någonting som får tankar till museer där man går och till ett fysiskt rum och besöker en utställning. Med det digitala tänker man ofta på datorer, IT och internet. Men hur hänger de egentligen ihop? Digitala innebär ju många fler möjligheter att presentera kulturarv, att länka samman det med andra institutionernas samlingar. Men i grund och botten handlar det om det som vanliga utställningar handlar om, att skapa digitala berättelser, att visa kontext bakom de olika objekt, att presentera dem tematiskt och i form av en kurerad innehåll. Och på det sättet är det inte någon stor skillnad mellan analoga och digitala, alltså traditionella och digitala utställningar. Men om man tittar då på ett europeiskt perspektiv och bland annat den här arbetsgruppen som jag deltar i, så har vi brottats lite med alla de här frågor med definitioner av utställningar, och från början hette vi faktiskt en arbetsgrupp för virtuella utställningar, men det ändrade vi till digitala eftersom vi kunde snabbt konstatera att man ofta med virtuella utställningar menar en digital rundvandring genom museernas utställningar där man kan digitalt förflytta sig genom museer och öppna de olika konstverk i digital form som finns där. Men det är mycket mer som man kan göra än så. Man kan kanske se annat digitalt innehåll, 3D-repliker av olika objekt. Och vi kände att digitala utställningar var ett mer passande definition i alla fall. Den här arbetsgruppen består av ett nätverk som har vuxit fram genom flera olika projekt. Några fortfarande pågående i form av nätverk och några som har avslutats. Men jag vill särskilt peka på ett projekt som hette Indicate som avslutades för 2 år sedan och som har också tagit fram en handbok om virtuella då, men egentligen digitala också, utställningar. Och där har man tittat mycket på definitioner, på goda exempel, på verktyg och på tekniska möjligheter som finns idag. Både för att skapa utställningar digitalt på internet, men också för att integrera det digitala materialet i vanliga traditionella utställningar. Så den handboken finns att ladda ner på Indicate-projektets hemsida. Och det finns också ett annat nätverk som heter WeMust som tittar lite grann på samma saker men som är pågående. De anordnar också utbildningar. Förutom kulturarvsinstitutioner är det också många tekniska högskolor som deltar där och bidrar då med den senaste
tekniska forskning. I Indicate-projektet tittade man också på vilka möjligheter som finns idag med tekniska infrastrukturer och hur forskningsinfrastrukturer kan närma sig kulturarvsinstitutioner på det sättet att man också kan skapa sammanlänkningar mellan forskningsdata och kulturarvsdata. På vilket sätt det kan vara enklare för forskare att nå kulturarvsinstitutionernas data och tvärtom, alltså att man ska kunna visa länkar till forskningsdata, alltså resultat av forskning, när man hittar olika objekt i institutionernas samlingar. Arbetsgrupp för digitala utställningar har också en hemsida och där kommer det mer och mer material, lite exempel på olika utställningar som görs, litteratur, länkar och tips. Samtidigt så tittar vi också på en definition till metadatastandard för hur man skulle kunna beskriva utställningar för att det ska också kunna gå att sammankoppla på jämförbara sätt. Ett utkast till det finns redan nu. Det finns också ett utkast till en definition som jag ska visa alldeles strax över vad en digital utställning är. Och just nu tar vi också fram en checklista för vad man kan tänka på när man ska skapa en digital utställning. På Digisam kommer vi också att översätta den checklista och implementera, alltså anpassa till svenska förhållanden. Det här är definitionen som man har tagit fram i arbetsgruppen. A digital exhibition is based on a clear concept and is well curated. It assembles, interlinks and disseminates digital multimedia objects in order to deliver innovative presentations of a theme or series of themes allowing user interaction to a great extent. Så som ni ser, ja, alltså det är ju fortfarande en preliminär definition, så det går ju också bra att lämna synpunkter på det och kommentarer. Men som den ser ut idag, den är ju rätt generell, men i stort sett skiljer sig inte så mycket från utställningen som sådan. Och man kan också säga att utställningar som begrepp är ju inte heller statiskt begrepp, utan det har ju också ändrats över tid. Så ja. Ofta har man hört digitala och traditionella utställningar som digitala kontra traditionella utställningar och farhågor om att besökarna kommer inte till museer om man skapar digitala utställningar på internet. Men så är det naturligtvis inte, och man ser mer och mer att det är ju mera ett sätt att för användare och besökare att hitta de här utställningarna, att hitta de teman och objekt som de är intresserade av och just komma till kulturarvsinstitutioner för att besöka dem. Och man kan säga också att de är inte uteslutande, utan de kan kombineras. Man kan kombinera digitala och traditionella utställningar, med fördelen att digitala utställningar finns kvar efter att de vanliga, kanske tillfälliga utställningar då har avslutats och kan man kan fortfarande besöka dem då på webben. Och vilka nya tekniska möjligheter finns då med digitalt kulturarv? Så här brukade det se ut på när man visade utställningar tidigare. Och det som man kan göra idag, det är att sätta alla de här föremål i ett kontext. Man kan skapa visualiseringar, visa hur de här skulpturer var ordnade en gång i tiden, vilket landskap har de befunnit sig i. Det går att koppla till landskapskartor, till geografisk data, till färganalyser. Man kan visa vilka färger, om de nu har varit bemålade, hur de hade kunnat se ut. Och hur de var placerade och vad innebär det? Var det ett speciellt tanke med det till exempel?
Och på det sättet kan man också se att det är väldigt komplementerande information man kan hitta. Dessutom har samlingar av såna här slag spridits över flera olika institutioner och flera olika museer i flera olika länder. Och det är ju också ett sätt att digitalt förena dem och visa komplementerande information på ett och samma sätt. Någonting som skulle vara väldigt svårt att göra rent fysiskt, att låna så pass många samlingar från så många olika håll. Så man kan alltså presentera samlingar och skapa digitala berättelser. Där är det fortfarande. Man kan skapa berättelser och presentera samlingar på samma sätt som analoga eller ja, traditionella utställningar. Men man kan också då berika innehållet genom att ha 3D-modeller över fragmentariska objekt som finns kvar, att visa hur de har funnits i sitt kontext. Idag pratar man också om 4 dimensioner av olika objekt, och det betyder att förutom att man kan då rekonstruera hur föremål eller byggnader har sett ut en gång i tiden, så kan man också sätta det i en tidslinje, att man visar hur det har sett ut vid olika tidpunkter också. I digitala utställningar går man också bortom fysiska gränser, alltså museibegränsningar. Man kan nå bredare publik. Man kan också nå flerspråkiga användare. Och grunden till det är ju ofta sammanlänkningar av data, som Sven också pratade om. Att man kan länka samman olika objekt genom samma personer, samma platser och så vidare. I de digitala utställningar kan man ofta skapa interaktion med användare på olika sätt. Man pratar om användargenererat innehåll, UGC. Men idag har ju också besökare möjlighet att själva vandra digitalt genom olika tavlor. Att man återskapar miljöer digitalt som finns i olika i olika tavlor till exempel. Och så. Men i grund och botten ligger det en teknisk infrastruktur i allt det här. Så man kan se att de första digitala utställningar som man skapade var ju oftast så pass tunga. Med så pass tunga bilder att det var väldigt svårt att ladda ner dem. Så man försökte ju kanske ha lite lägre upplösta fotografier för att användare som satt med långsamma uppkopplingar skulle helt enkelt kunna ta del av dem. Och man kunde ibland välja, skulle man ladda ner ett program för att kunna se dem på ett väldigt fint sätt med högupplösta bilder kanske, eller om man vill ta en lite enklare version. Men idag finns det inte de bekymmer kvar, utan tekniska förutsättningar har ändrats och det finns starka tekniska strukturer i botten. Till exempel så är de flesta statliga museer uppkopplade till internet genom Sunet, alltså svenska universitetsnätverk. Och det ger ju en stark internetkapacitet och uppkoppling. Och också genom de här tekniska infrastrukturer har man möjlighet till olika verktyg och tjänster som underlättar att man kan samarbeta på olika digitala plattformar och kanske använda samma tjänster för att skapa utställningar. Det är också möjlighet till samverkan med andra sektorer, som till exempel forskningssektorn, att man kan samarbeta mellan resultat, alltså forskningsdata i form av resultat av forskning och forskningsdata som rådata för forskning och skapa paralleller där. Man når också nya användare genom de här sammankopplingar. Och fokus kan framförallt ligga för kulturarvsinstitutionernas del på samlingar och berättelser. Att beskriva det material man har och att skapa berättelser och inte hålla på med teknik och IT. Digitala utställningar, vad är då skillnaden mellan det som man brukar göra i de traditionella och det som man kan göra digitalt?
Man kan säga att det finns många typer av material på kulturarvsinstitutioner idag. Och det är inte så enkelt som att det finns bara arkivmaterial på arkiv och bara böcker på bibliotek och bara föremål på museer eller tavlor. Utan det finns ju olika typer av material på alla institutioner. Oftast då beskrivs de, till exempel kartor kan man hitta på alla dessa institutioner, och oftast beskrivs de då utifrån de traditioner som man har för den typen av material som man har mestadels. Och det ser man särskilt tydligt med de tekniska system som man använder. De standarder där är anpassade till en viss typ av information. Men det gör också att man kan hitta komplementerande information. Till exempel information om typ av material i en dokument, samtidigt hierarkiska strukturer i var den här kartan finns i församling, i en annan dokument och så. Så att, men en förutsättning för att man ska kunna skapa de här länkar och kunna se de här olika typer av material tillsammans är att de är standardiserade och att de är interoperabla, så att man kan skapa sammanlänkningar mellan dem. Så vad innebär det att producera då en digital utställning idag? Ja, det finns många olika typer av utställningar man kan hitta. Det kan ju vara tematiska utställningar där man har samlat ihop samma typ av material från många olika institutioner. Det kan vara virtuella rundvandringar, kanske genom ett museum där man tittar genom en permanent utställning som finns på plats, eller det kan ju också vara, som jag ska visa som exempel, Lascaux-grottan i Frankrike som då, som jag har förstått, är stängd för allmänheten just nu, men som man kan då besöka virtuellt. Ibland visar man också ett enda föremål eller en mindre grupp föremål. Inte direkt tematiskt, men för att kunna visa dem på ett väldigt detaljerat sätt. På Louvren just nu har man en ny, så att säga, digital utställning som heter Mona Lisa i fokus. Och där visar man då bara Mona Lisa. Men man kan också jämföra med den Mona Lisa som finns i Spanien också. Och hur de ser ut bredvid varandra. Man kan se de kemiska analyser till exempel som har gjorts, och röntgenbilder och så. Det finns också exempel på traditionella utställningar där man har använt sig av digital teknik och det digitala materialet man har för att förstärka då det som man har i samlingar, till exempel genom att visa visualiseringar och 3D-material. Och på Medelhavsmuseet i Stockholm så har man haft en utställning om etruskerna som kompletterade då, eller som en komplement till de föremål som fanns på museet, så visade man en vandringsutställning egentligen som påbörjades i Italien med 3D-modeller av etruskiska utgrävningsplatser. Och jag ska också visa en lite äldre utställning från Victoria och Alberts i London som visar också en utställning som fanns där för några år sedan som man kunde gå och se, men som de också har visad då digitalt och som fortfarande går att se där. Och sen är det också så att besökarna kan skapa egna upplevelser och ha en viss typ av tvåvägskommunikation då, eller flervägskommunikation mot vad man traditionellt har i utställningar. Att man går och tittar på en utställning men kanske inte kan bidra så mycket själv till den. Så vi kan titta på de här olika exemplen. Ja. Till exempel den här. Jag tänkte bara visa dem så här. Är samlade verk som man hittar i olika samsökningstjänster som finns. Till exempel Europeana, BHL, det är ju biotekniken.
Diversity Heritage Library, och man har skapat lite olika utställningar utifrån olika teman. Jag tänkte som exempel visa här expeditioner som faktiskt binder samman väldigt mycket material från olika håll. Och det som jag hittade där som exempel från Sverige var ju från Vega-expeditionen som gjordes på slutet av 1800-talet. Och det är ju verkligen en typ av material som finns på många museer i Sverige och som man direkt ser skulle kunna ha kopplingar digitalt. Mona Lisa, som jag berättade om, där kan man fördjupa sig i olika detaljer, lära sig mer, titta på filmer, jämföra och titta på då olika analyser av tavlan. Utställningen som jag nämnde från Victoria och Alberts, den är ju några år gammal, men här kan man fortfarande då gå in och titta på de här objekt som fanns med i utställningen och utforska dem. Lascaux-grottan, det vet jag inte om. Jag kan titta lite snabbt på. Där får man en karta och sen kan man gå igenom och kan, om man ser någonting intressant så kan man klicka på det och så går man in i det rummet så att säga, eller den detaljen, och tittar på den närmare. Och kan klicka sig fram till olika information. Och det som jag hade absolut sist, det var Van Gogh Yourself, en tjänst som man har tagit fram. Där man kan själv skapa fotografier där man är inspirerad av olika tavlor. Och det är kul. Det kan alla prova. Ja, och så här på slutet bara. Vad vet vi då egentligen om de digitala besökare som kommer? Det vet vi inte mycket om. Utan det är ju inte bara de som är redan etablerade som experter eller de som redan kommer till en viss typ av utställningar eller museer. Utan det är ju en mycket större publik och man får vara beredd på oväntade möten också. Och ja. Man har ju också tekniska möjligheter till anpassat innehåll och det jobbas mer och mer med det, att ta fram olika verktyg där man ska kunna få anpassade visningar av olika utställningar och ha olika vandringsturer och olika typer av information digitalt i en vanlig utställning beroende på om man är student vilken profil man har. Så det är ju en möjlig världspublik helt enkelt som man på detta sätt, och det är ju långt ifrån att vi har sett allting som kan uppnås med de typer av material. Så det var ungefär det som jag hade att berätta. Tack. Tack.